That's it, sponsras av Hype som är en onlineförsäljare av nikotinpåsar och Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon och det här är dagens fråga. Det är ju skitenkelt. Ja, vad är bra vinst också? Ja, dessutom är det bara sänk kostnader och höja utgifterna. Ja, exakt. Och går inte och det. Och sälj mer. Ja, exakt. Och går inte det, för det är ju de tre. Det är antingen volym eller sänk eller höj liksom. Men går inte någon av de tre, då får man ju fråga sig att, liksom, är det bra att sälja det? För du måste ju kunna gå och sälja mer. Alltså högre pris. Ja. Är inte det fallet? Men det här går inte. Liksom, branschstandarden är här och vi kommer inte på några andra USPA. Men då kanske det är jävla dåligt. Är det för en gångs skull? Ja. Det är en dålig produkt. Då får man försöka bryta ut och kanske konsolidera industrin. Kanske titta på att diversifiera. Ja. Disrupta någonting inom det man håller på med. Men, flytta produktionen. Jag menar, om det är papper till exempel vi pratar om. Och papper det kostar så här mycket. Och det går inte att sälja mer än 17 kronor styck i bunt, säger vi. Nej, men då får man ju flytta produktionen. Ja. Det är som du säger, då får du sänka produktionskostnaden. Så kan man ju tänka om distributionssätt och lagerhållning och logistik och massa olika saker där man kan skära kostnader och kanske rationalisera hela digitaliseringsprocessen. Liksom. Men, En grej vi gjorde för kund, det var att vi gick in, vi har ju marknadsföringsbyrå då, så det vi gjorde var att vi gick in och kollade vad är det som kostar så mycket, och då hade de en callcenter på den tiden, och vi har ju själva, alltså jag har ju haft ett callcenter förr, så jag vet ju kostnaderna, jag vet att det kan förstöra varumärken man sitter och ringer. Och då gick vi in och lärde dem hur man ska boka möten genom sociala medier istället. För då kan du ha en högre hitrate. Du förstör inte varumärket utan du bygger upp det samtidigt. Och effekten var att det här bolaget som vi hjälpte tog ner sina kostnader men sålde mer. Man kan ha några sådana konkreta. Man kan byta styrelse, för styrelsen ska kunna vara där och hjälpa till med de bitarna. Och kan de inte det, så byter man ut dem. Man kan ta in konsulter som är specialister på att gå igenom strukturen om man har den typen av förmåga, alltså finansiell förmåga att göra det. Mm. Så att, det finns många saker man kan göra. Ja. Så att då säger vi, that's it. That's it.